F64 muu sukupuoli-identiteetin häiriö. Icke-binär är att identifiera sig mellan, bortom eller med båda könskategorierna kvinna/man. Icke-binär kan även användas som en paraplyterm för könsidentiteter som bryter mot tvåkönsnormen. Icke-binär betyder olika saker för olika personer. En del identifierar sig inte med något kön överhuvudtaget. En del upplever könsdysfori och vill korrigera kroppen så att den stämmer överens med ens könsidentitet, dock inte alla. Begrepp med näraliggande och eller angränsande innebörder är queer, intergender, genderqueer, non-gender och bigender. Ibland används dessa synonymt med icke-binär. Ett annat näraliggande begrepp är genderfluid, där könsidentiteten varierar över tid. Icke-binära ingår i gruppen transpersoner, men alla transpersoner är inte icke-binära. En studie 2012 med över 10 000 svarande visade att 0,4%. På midsommarafton, när jag var 11 år, så fick jag min första mens. När jag sen på hösten berättade åt skolsjuksköterskan så sa hon: nej men oj! Grattis! Snart blir du en riktig kvinna. Känslan det gav mig var inget vidare. Men det var bara att rycka på axlarna och fortsätta. The show must go on. Ja, jag hade ju läst i juli att puberteten var jobbig, så jag var helt säkert precis som alla andra. Så stod det i den heliga texten, åtminstone. Det visar sig att det är svårt att särskilja mellan kroppsångest och kroppsångest. En tonårsflicka som älskar sin kropp är undantag av regeln, så hur skulle jag kunna veta om obehaget med att få bröst var normalt eller dysfori? Jag tänkte inte ens tanken att fråga. Jag ville ju undvika... Jag ville undvika att verka störande. Nu tänker ni säkert, ja! Såna där transsexuella! Såna där som byter kön, ja, det har jag läst om i Vasabladets insändare. Ja, i Vasabladets insändare, där kan man lära sig allting objektivt. Jag är trans, men jag är inte binärt trans. Ja, alltså att... Cis på latin betyder att vara samma. Och sen trans på latin betyder att inte vara samma, att vara olika på latin då. Så när jag säger att jag är trans men inte binärt trans, så jag är liksom inte trans. Jag är inte trans på det sätt som väldigt många personer antar att man menar när man säger att jag är trans. Utan liksom, om man tänker sig att kön är en linje, vi har man hit, vi har kvinna hit, så jag är trans och jag får från ena sidan linjen till den andra, men jag är liksom inte på den här linjen liksom ovanför den där linjen. Ni hör ju. Lagom lätt att förklara. Det är bara snäppet för abstrakt. Jag har blivit ifrågasatt många gånger. Anklagar att komma på någonting nytt. Som om icke-binaritet ska vara någon ny och modern grej. Lite fräsch men lite äcklig på samma gång.
I själva religionen är flera gudars kön osagda eller föränderliga. Loke själv var både man och kvinna. Dionysos vägrar all könsidentifiering. Så varför skulle jag behöva välja mellan den ena eller den andra? Jag vill leva som jag föddes. Naken, oidentifierad, med alla möjligheter öppna för mig. Jag är en gud. Jag stiger ner från skyarna för att tala till det som finns i världen. Jag har långt böljande hår. Jag föder ett föl trots mina manliga egenskaper. Jag är oändlig. Jag har inget kön, ingen form, inget förutbestämt. Människorna hyllar mig. Jag är född på 1700-talet. Jag blir allvarligt sjuk i tyfus. När jag dör så återuppstår jag som en könlös predikant. Mitt mål i livet är inte längre att ha ett kön, utan att föra in Gud i så många människors liv som möjligt. Jag har inte längre ett namn. Jag är nu the public universal friend. Människorna hyllar mig. Typ. Jag är en popstjärna. Jag arbetar hårt, skriver låtar och har äntligen fått en Billboard-hit. Jag blir rocketed to fame med sån fart att jag knappt hänger med. Världsturné, megahits, fans som skriker utanför hotellet och paparazzin som följer mig vart jag än går. Jag är öppen med min icke-binära identitet. Människorna felkönar mig. Jag är tonåring. Jag har varit obekväm med hur folk ser på mig ända sedan jag blev medveten om hur jag ser ut. På internet så hittade jag till sist en term som får något litet att hela i mig. Icke-binär. Jag pratar med min familj, med mina vänner, med människorna runt omkring mig. Människorna förlöjligar mig. När jag började på högskolan så blev alla nya elever indelade i grupper första dagen. Det var såna gammal klassiska lära känna varandra grej. Lite stelt, men inget katastrofalt. Hej, 2 år. Grupp 2. Ja, hej. Lilje. Det här är ju mysigt. En av uppgifterna var att man skulle hitta något gemensamt mellan alla i gruppen. Jag satt där, iklädd min jeansjacka, fylld med pinsar, och de slitna jeansen som jag hade satt så mycket tid på. Den morgonen hade jag försökt se så queer ut som möjligt.
Samtidigt hoppades jag att ingen skulle märka. Ja, något gemensamt var det väl? Nå... Nej men vi allihopa liksom... Jag hade tänkt föreslå att ingen av oss hade på sig nagellack. När en av dem avbröt mig och sa: ja men, vi är ju alla starka, kapabla kvinnor. Visst? Jo. När alla andra började nicka så nickade jag också. Girlboss! Jag är en dikt fångad i faktalitteratur. Jag är abstrakthet fångad på bild. Jag är identifierat, oidentifierbar. Men värst av allt så är jag fakta och inte romans. Ätstörningen var nästan oundviklig. Det är svårt att tänka snällt. När man är frustrerad och har ont så är snällheten sällan nära till hands. Genom maten så kan man bli smal, kan man bli androgyn, kan man få mindre bröst, kan man skada det som gör en ont. Inflytarna på Instagram pratar om hur du ska älska din kropp, men hur kan man älska något som gör en så ont? Inflytarna är alla smala. Och ingen av dem är trans. Det är lätt att tänka att bara jag går ner i vikt så blir det bättre. Men det blir aldrig bättre. Om man är olycklig med mat kommer man också vara olycklig utan mat. Men hjärnan tänker sällan så logiskt. Jag suger fast i den där tanken som en blodigel. Att bara jag kan bli av med några kilo kanske jag kan bli av med all jävla dysfori. Efter det, då ska det nog gå att älska allt det här. Jag slösar bort
så många år av mitt liv på att tänka på det som min kropp gjorde fel. När den inte gjorde ont, när den orkade, ville och kunde, så var den ändå fel. Min kropp är hopplöst permanent. Den enda kroppen jag har. Som ett bil med ett fabrikfel. En ful långkunge som inte blir något vackrare med åren. Det största problemet jag har är det enda problemet jag inte kan fixa.
Hopp är evigt. Också här nere på botten. Jag förklarar för andra. Jag envisas. Och jag hoppas. Gång på gång. Jag är icke-binär. Så jag är inte en man eller en kvinna, jag är någonting däremellan. Du är inte icke-binär. Du vill bara ha lite jävla uppmärksamhet. Om du är icke-binär så är jag en attackhelikopter. Jag bryr mig inte om du är man eller kvinna, blå eller grön eller en utomjording. Bara du är snäll. Hur ska man förklara icke-binaritet åt någon som är fast i binären som en fluga i flugklister? Jag är inte en utomjording. Eller blå. Eller grön. Jag är bara jag. Och jag vill inte ha uppmärksamhet. Om jag skulle få välja så skulle jag bara vara icke-binär. Och det skulle inte vara någon stor grej. Jag skulle bara vara så det är. Men nu är det så att jag är först. Jag är kanske inte först, men jag är en av de första för många. Och det betyder att jag måste vara stolt över den jag är. Varför ska jag passa in om jag kan vara störande? Det betyder också att jag måste envisas. Och envisas. Och envisas. Nej, det enda jag vill är att bara vara. Jag vill bara vara. Men jag väljer varje dag att inte bara vara. Och jag gör det inte bara för mig själv, jag gör det också för nästa generation. Jag gör det så att nästa person jag öppnar ögonen för inte säger nej till nästa barn som vill tala med dem. Jag gör det så att jag kan ha frid i att nästa person kan få friden jag inte hade privilegiet att ha.
Det fixar sig inte bara sådär. Det finns ingen punkt i framtiden var allt som är sönder i mig kommer vara helt igen. Sprickorna i vasen kommer alltid att skina gyllene. Men jag går inte sönder längre. Jag plockar upp bitarna av mitt gamla jag. En som ville vara det alla ville ha. En som sålde det som alla ville köpa. En som bröt av delar av sig själv och lämnade ut dem till rötan. En som spelar söt för alla som ville ha henne. Jag tvättar bort rötämnen som ännu går att rädda. Jag är allt jag vill vara. Och allt jag aldrig var förut. Jag är mig själv. Det mest störande man kan vara i den här jävla världen. Jag är inte bara utanför boxen. Jag är boxförstöraren 3000. Så varför skulle någon av oss måste vara det som andra förväntar sig av oss? Varför kan inte du? Eller du? Eller du? Vara störande? Varför ska det vara så förbjudet att vara annorlunda? Ni kanske är kvinnor och män allihopa hit, men det är inte det som det här handlar om. Det handlar om att ni också kan vara precis så störande som ni bara vill, kan och orkar. Jag är inte en kvinna. Jag är ett neutrum. Jag flyter fram och tillbaka eller känner ingenting alls. Jag välkomnade Moskvön, som Shakespeare. Svart som en skinnjacka och sviknad Doc Martens. Jag är oändlig. Som ett filter som ändrar allt. Det doftar kaffe. Som daggen en midsommarmorgon. Det doftar av skogen, av Av lägereld, Kära. kära och hav. Det finns ett ljud i min själ, ett evigt surrande. Ett sommarregn och pysande linsaflaska. Dunkande av ett hjärta, mullrande av ett åskmoln. Som vinknotor, som punkrock. Och det smakar sött. Fredagungssaft kanske. Eller violpastiller. Sedan bittert. Bittert. Så när man råkar svälja sjövatten. Det är vemodigt och bitterljuvt. En ensam frihet. Klöver mot händerna av. Brännässla mot sommarven. Jag är 1000 saker mer än det som står skrivet. Allt jag är ska inte tas för givet. Jag är 1000 saker mer än det som står skrivet. Allt jag är ska inte tas för givet. Jag är 1000 saker mer än det som står skrivet. Allt jag är ska inte tas för givet. Jag är 1000 saker mer än det som står skrivet. Allt jag är ska inte tas för givet.